Och när jag jobbade här på stiftelsen så gav jag över på Ipsil att vi har sidan till Djursjukhuset, en sida som vi är muskler ska arbeta för att slippa börja över. Hamstrings går ju ifrån tuberous jugulatum, lite medialt där. Delas upp i en bicepsdel. Det är den laterala delen, longum och biceps brevis. Och så har vi semitendinosus och semimembranosus på medialsidan. Musklerna är 3-4 fingrar, alltså klientens 3-4 fingrar bred. Så bred ungefär här. Alltså så bred kan jag tänka mig ungefär. Och sen när man kommer ner hit någonstans, då här går de kontinuerligt. Och sen härifrån så delar de upp sig igen. Och här ligger hamstringsbukarna ungefär, det man känner mest av. Så vi har ju våran uppvärmning först. Och det är den här vanliga, långa, tvära och cirklande funktioner. Och så är det inte mycket mer. Jag brukar jobba bicepsgruppen med min yttre hands handlovssida. Och in så. Är den väldigt stram så går jag in och gör benbärstrykningar på den. Oj. Upp. Och ända upp i tuberous jugulatum och klämmer fast den där. Den kommer därifrån, ifrån fibernas huvud. Och sen går jag upp. Och inte så hårt den här gången. Och går upp likadant igen. Sen har vi semitendinosus och membranosus på medialsidan. Går ner till tibias mediala kondyl på baksidan. Jag kan inte känna dem egentligen. Jag går in och gör ett handlovsjobb. Det lönar sig inte igen att göra någonting sådant. Utan det är handlov. Hela vägen upp. Och jag kan med fördel jobba med bindvävsdrag också upp sådär. Vi har flera när vi ska jobba terapeutiskt sen, så har vi flera tekniker än det här. Men just nu så är det specifikt massage för hamstringsgruppen. Och sen brukar det löna sig att stanna kvar. Jag känner precis här. Här är det tjockt. Att man stannar till just över bukarna och jobbar igenom dem. Det här är ett litet arbete. Ena hållet. Och andra hållet. Jobba lite försiktigt så man inte rör på benet för mycket. Okej, det var hamstringsgruppen. På baksidan ifrån tuberous jugulatum så har vi adduktor magnus också. Den går in på medialsidan och också från medialsidan av tuberous jugulatum. Så jag brukar ta med den också och då kan det röra sig att gå in med fingerflatorna lite grann på djupet och jobba upp den. Det är svårt att känna den, man känner den inte. Men jag lägger mig på utsidan i alla fall av semitendinosus och membranosus. Och med inre handen kan man gå in och jobba med handlov så här. Det var det. Eller det var det. Doktor Magnus. Och sen går ner till femurs mediala kondyl och in emot linjen spira på baksidan. Jag börjar om där igen. Jo, och när vi ändå är i området på låret, jag kunde kanske tagit med lite tidigare när vi jobbade hamstrings. Hamstrings ligger ju där, men vad är det här för muskler då? Vad säger du? Vad är det för muskler? Yes. Det är vastus lateralis som bildar den yttre konturen. Och utanpå vastus lateralis så ligger IT-bandet. Det här kommer vi att jobba med från framsidan sen. Men jag tycker det är värt att få med vastus lateralis härifrån också. Så man är säker på att de bak i sidan är med ordentligt. Och då är det ju, vi hade ju hamstrings gå ut sådär. Och på utsidan av hamstrings och in emot djupet så ligger det vastus lateralis. Jag tycker då att vi tar med vastus lateralis där också. Och vastus lateralis utspringer ifrån linea spera på baksidan.
ligger alltså på framsidan av hamstringspaketet. Så vi hämtar upp den så här. Och här går jag in för att orka på riktigt sätt, så går jag in med armbågen och ut emot min vila så här. Och följer med själv. Och sen går jag ut och jobbar genom IT-bandet. Naturligtvis blir det här en fin uppvärmning av IT-bandet också. Inför att vi ska vända om till ryggläge sen. Så jag vill backa tillbaka lite grann. Alltså. Se till att få mer vastus lateralis också. Fast på baksidan. Naturligtvis är det så att vi kommer åt när vi jobbade i adductor magnus på insidan. Så kommer vi också åt på djupet vastus medialis. Vastus medialis börjar också från linjer spira. Och sen, men den vänder sig åt medialt och ner istället så här. Vastus lateralis, så. Och vastus medialis, ner så. Så att när jag jobbar hamstrings mediala mjuka här, ser jag också på vastus medialis naturligtvis. När jag jobbar adduktorerna på insidan så har jag också med vastus medialis. Så då är vi med, det jag är med hela paketet här. Så. Det var vi var på baksidan där, och sen kom vi till knävecket. Och där har vi ju två muskler i knävecket, popliteus och plantaris. Popliteus och plantaris, båda två går ifrån femurs laterala kondyl baksidan in emot tibias mediala kondyl. Plantaris fortsätter sedan ner. Men vad jag vill säga med det är att det är viktigt att vi också jobbar igenom knävecket ordentligt. Man kan släppa på spänningen i musklerna genom att böja i knät. Men jag kan naturligtvis också jobba dem med rakt knä så här. Och inte göra mycket annat än att jobba ner med handloven i dem. Eventuellt så kan man gå in med en tuff tumme in så här också. Jag tror också att det är viktigt att försöka att rensa upp i knät lite grann. Vi har mycket lymfkör och vi har nerver som passerar. Vi har vener på väg upp och vi har kärer på väg ut. Och gärna blir det som korvstopp, om man kan säga så. Den korven och den korven ihopknuten här. Och att det kan löna sig att gå in i knävecket, i fossa popliteea och lossa upp. Här emellan hamstringsenorna, yttre hamstringsenorna där och de mediala där. Och jobba genom alltihopa så här. Popliteus där och plantaris. Plantaris har en lite längre buk och går ner ungefär hit på medialsidan. Vi visar på den här sidan istället. Så går de alltså plantarisen så. Det betyder att de egentliga bukarna slutar här nere någonstans. Och sen fortsätter plantaris med en lång sena. Så småningom går in i akillessenan där. Och sätter sig fast på medialsidan av calcaneus. Plantaris, det är en muskel som plantarflekterar foten. Okej, okay. Vi är klara med det också. Popliteus och plantaris. Och sen tycker jag att vi ger oss på då vadens baksida, läggens baksida på norsk. Tricepsure, vi har uppvärmningar i vanlig ordning, långa. Tvära. Kom ihåg att håll bort tummarna, att inte jobba så med tummarna, utan tummarna är precis inaktiverade. Och så kan vi göra en uppvärmning med cirklande friktioner. Inte här heller några tummar, utan må tummarna bara mer. Sen delar vi upp tricepsura i en gastrocnemius, det är den övre delen. Vi har en lateral buk där och en medial buk sådär. Och efter att vi har jobbat gastrocnemius så går vi igen på soleus som ligger på framsidan av gastrocnemius. Lite svårt att få med. Och sen vi försöker att vara systematiska. Vi har jobbat båda bukarna och sen går vi in och jobbar där igen. Och då är det den laterala gastrocnemiusbuken där. Och det är inte mycket annat att göra. Jag kan gå och svänga åt det hållet. Och jag kan gå och svänga åt det hållet.
Och bukarna slutar där någonstans. Det är inte mycket mer. Här kan vi se så. Och sen fortsätter då gastrocnemiusbukarna ner i akillessenan. Så att mitt arbete för att få med bukarna, det är den här delen. Laterala bukarna har inte så mycket problem egentligen. Sen kommer man på de mediala bukarna. Och här ligger jag nu bakifrån. Och nu går jag in mera medialt. Och här går jag in ifrån framsidan av gastrocnemius. Jag verkligen lyfter upp hela paketet. Men jag får också med mig då soleus och tibialis posteri och tåböjar här inne. Så glöm inte att lyfta upp paketet så. Jag ska visa på det andra benet. Så blir det alltså så. Och jag menar det att man, å ena sidan så kan jag jobba där. Sen kan jag jobba där. Men sen får jag inte glömma att jobba här också. Som jag tror många gånger är det viktigaste. Och det gör jag då så till exempel. Jag kan komma den svängen. Öppna upp så. Okay. Och sen fortsätter det här. Då har vi jobbat igenom gastrocnemius, lateralis och medialis. Soleus ligger på framsidan sen, så naturligtvis så kommer soleus med när man går in på djupet. Och då brukar jag gå in emellan bukarna så här. Där. Det laterala där och det mediala där. Då kan man gå in här. Här kommer man ganska så lätt in på soleus. Saken är den att ischiasnervens distala utlöpa ligger precis emellan här. Så många är ömma när man går in för spetsigt där. Man kan gå in med hel handdos. Den handen. Jag kan gå med vänster hand och jobba i vänster riktningen. Och sen ligger då är fortfarande muskelköttet på soleus. Den går ända ner hit. Så då kan jag jobba igenom baksidan av akillessenan. Ända ut åt lateralt och in till medialt med den mediala handen. Där. Och då är jag med precis alltihopa och stryker ut den. Kanske vill jag stryka ut det hela vägen upp. Då är jag med då, alltså tricepsura här, popliteus plantaris, hamstrings och adductor magnus och till och med gluteus maximus, medius och minimus. Det är ett enda stort arbete. Sen tycker jag då att man kan gå in och jobba akillessenan här. Jag kan lypa om det, jag kan ta den därifrån. Och jag kan ta den därifrån. Alltså inte något kosmetiskt arbete så här, det lönar sig inte. Utan vi måste kunna gå in rejält, jag kan ta den rakt bakifrån så här. Jag kan gå in med några knogar om jag vill. Och sen ända upp emot fästet på calcaneus. Och finns det korthet i muskulaturen så avslutar jag sen med mina vindvänstrykningar. Öppen knogar. Laterala bukarna. Mediala, centrala bukarna. Och sen går jag över på de mediala bukarna. Och hela vägen in. Så där. Och så. Sen kan man gå, det här ligger mitt i solen, så jag kan också gå med styrkan. Både en tumme på insidan och en på utsidan. Rakt ut, här ligger gastrocnemius och här ligger soleus. Så kan vi göra strykna fram. Så får jag lateral och medialsidan. Inne på djupet har vi sedan tibialis posterior. Som ligger på baksidan av tibia benet. Här ligger tibia. Och precis där inne ligger tibialis posterior och tånas böjare, långa böjare. Sen fortsätter tibialis posterior så här och in dit. Tåböjarna fortsätter sedan in till stortån och de andra tårna. Och här är ett område som man har lätt att dra på sig, både kramp och beninflammationer framför allt. Så här känns det viktigt igen då att man verkligen återigen går in och lossar hela paketet. Triceps sura såväl som det djupa paketet består av tibialis posterior och tånas böjare. Hämta upp det
ifrån tibia och utåt det hållet. Jag kan också gå med försiktigt tungjobb så här. Och här brukar man känna att det här är typiskt benhinneinflammationsställe. Hela vägen upp emot mediala tibia konyan. Hela vägen ner. Man kan gå någon långa strykningar så här också. Då har vi med tibialis posterior, det mediala djupa facket. Så ska vi gå ut och jobba fibularis på lateralsidan. Då byter jag ben igen. Och då här kommer jag upp på det här benet igen. Fibularis muskeln ligger på fyra. En longus och en brevis. Du vet ju peroneus också. Vilket som peroneus är det gamla namnet. Här exakt på lateralsidan kan du palpera fibularbenet. Fibula slutar ju med den laterala malleolen och börjar där uppe vid fibulas huvud. Och sen ligger då fibularismusklerna rakt på utsidan om fibulan, ända hit ungefär. Och där börjar de gå på baksidan av fibulat. Och grövligt två stycken senor som passerar den laterala malleolen och sen går de med där. Man kan se lite grann av senorna där kanske. En sätter sig fast på lateralsidan. Det är den korta och den långa fortsätter sen genom på undersidan av foten och bildar stigbygel tillsammans med tibialis posterior och anterior. Jag kommer inte ihåg om det är den långa som går igenom eller den korta. Det får du se något om i kompeten. Massagen är den vanligt arbete, handlosjobb. Det lönar sig inte att stå så här. Handlo. Här jobbar jag ju med sos. Men jag kan också jobba mot sos. Jag gör mig fast i den. Alltså inte för mycket, bara lite grip på huden. Och sen går jag in på baksidan här. Och tydligt, och där fångar den fint. Kom in på baksidan så har jag också de laterala bukarna av gastrocnemius och de laterala delarna av soleus och hälsenan. Det ligger i ett enda. Man får med alltihopa i det arbetet. Så kanske det redan gjort när vi jobbade triceps sura, men vi har med i alla fall här. Och om man har en fräsch tumme och inte jobbar så mycket med det så kan det röra sig att gå in med tummen och jobba. Och framförallt runt malleolen så här. Vi jobbar igenom. Musklerna ligger i två stycken senskidor här. Det är ganska så viktigt att jag jobbat igenom dem. Fått igång cirkulationen i dem ordentligt. Och sen går vi in under foten så här. Mycket längre dit kan vi inte ta den utan resten kommer med när vi jobbar foten så här. Så. Och även här, om det skulle vara något speciellt så kan vi jobba med våra benbärsdrykningar. Framförallt när vi ska jobba mer terapeutiskt sedan så kommer vi att jobba mycket med bindvävsdykning här. Och här om jag går lite längre fram här så är jag då framme på tibialis anterior istället. Som vi kommer till alldeles snart. Okej. Sen ska vi jobba foten. Vi har alltihopa som kommer ner så här och vi måste gå in och jobba undersidan av foten. Då kommer du ihåg att vi har fibularismuskulaturen går in så. Och härifrån från framsidan har vi tibialis posterior och tibialis anterior. Så där ja, det är lite för mycket olja på kanske. Men i alla fall för att visa upp att vi har den mediala valvbågen, rörelsebågen. Och vi har stödjebågen. Vi har den främre transversella bågen och så har vi en eller två beroende på hur man ser det på baksidan. Så här gäller det att först att jobba upp försiktigt och sen är det återigen inget kosmetiskt arbete. Det är ganska så tungt arbete. Jag brukar gå in och försöka trycka tillbaka fettkudden in under calcaneus så här. Jag kan också göra så där.
Och sen så hämtar jag upp medialsidan och trycker den in. Jag kan hämta upp lateralsidan på olika sätt, så här. Och sen kommer jag in i foten, och det är inget hjärta att jobba med klogen så här. Det är bara att följa sin fantasi och att följa valvbågarna. Nu går jag mitt i alltihopa, mitt i fördjupningen. Jag kan gå fram, så där, tvärriktningen. Jag kan gå snett åt det hållet och snett åt det hållet. Det är viktigt att man inte försöker att jobba så här eller så här, det ger ingenting. Utan vi måste gå och jobba med knogarna, till och med på utsidan här. Det kan jag jobba in, så jag jobbar så där. Och så går jag in och jag kan finlira. Jag kan gå in och jobba under, rakt igenom fettkudden här. Med en liten spetsig knoge så här. Försöka följa upp att jobba bakifrån. På djupet och in så där. Och sen drar jag mig in, och här har jag den valvåge som ligger så. Och då kan jag välja att jobba så i den. Och så tillbaka och in så. Vi har, det är hela den bärande konstruktionen. Är ju aponeurosis plantaris som börjar, kommer därifrån och går fram så, dit och in så här. Och den mediala sidan av plantarisen tillsammans med tåböjaren, den ligger där. Den är det känsligaste området. Så här kan man då möjligtvis gå in med lite tumjon för att rensa upp alltihopa. Och man kan gå in med tvära friktioner rakt eller över den mediala aponeuroskanten. Och man kan gå in och testa, hälsporrarna ligger där då, va? Man kan gå in och testa den så här och jobba rent med tummen eller med fingrarna. Och sen går man ner och ställer precis som med fingrarna, att man går in och jobbar precis som man själv vill, tårna. Dra och cirkulera med dem. Och så är det mellanfotsbenen, precis som med handen. Att jobba igenom alltihopa i omgångar. Så. Och så. Jag kan ta bort dem så. Och jag kan dra ihop dem. Och jag kan skruva hela benet sådär. Och åt pronation också, precis som jag själv vill. Jag tror det är viktigt att man lossar på alltihopa. Jag kan ta det lossar på femte mellanfotsbenet, fjärde. Tredje, andra och här lossar jag på det första. Jag kan så våldsamt genomarbeta alltihopa. Sådär. Och då är då benet och foten klar. Och sen när det är färdigt så är vi tillbaka till våra traktioner igen. Ta tag om benet. Och så sakta. Så. Avslutar med en fin traktion, så. Vi traktionerar alla leder, höftleden, knäleden och fotleden.